Men välkomna allesammans. Och vi börjar med våra gäster. Magnus Haglund, dina reflektioner. Yes. Vi, jag ser det såklart lite ur vårt perspektiv och vi har gjort väldigt mycket i första halvlek av det som vi hade inkluderat i vår matchplan. Att vi fick liksom klara av de här diagonala bollarna som kommer från Malmös backlinje upp mot forwards, att hantera dem. Att därifrån vinna bollar och av och till kunna hitta in bakom Malmös backlinje. Lite varierat med att det också av och till kunde ha mod att hålla i lite boll och trycka fram och skapa några hörnor och sådana saker. Så att, och så får vi utdelning på en hörna också. Det är ett fantastiskt mål. Det kunde bli många fantastiska mål då i den här matchen. Så att vi leder 1-0 och Malmö har en straff såklart och Kevin tar den. Det är ju präglar i matchen också säkert fantastisk räddning på den situationen. Men vi får gå till halvtid med 1-0. Jag är nöjd med väldigt mycket av det som sker i första halvlek. Andra halvlek blev vi ganska hårt ansatta. Vi började dock en stor chans till Malmö direkt på en cutback där. Och sen så har vi en stor chans att göra 2-0 med Avicinelli i omställning. Där. Sedan så får vi får kriga, vi får jobba. Man gör ett mål på en chans som inte är en av deras allra största chanser. Och sen så blir det så att Malmö går hårt för trean och är väldigt bra. Och vi får kriga, jobba och hålla ordning på vår organisation och försöka hela tiden vara lite farliga i omställningen att komma in bakom med den speeden som vi hade i laget där framme. Så att jag är egentligen väldigt nöjd med vad vi gör i första halvlek, men jag tycker inte att vi helt får till det vi vill göra i andra halvlek, medan Malmö samtidigt är en väldigt bra i andra halvlek. Så det är ju alltid orsak och verkan och vad som det ena beror på och det andra beror på, det alltid. Svårt att säga, men att Malmö är jättebra andra halvlek, det är ingen tvivel om det. Och att de i den perioden kunde gjort ytterligare något mål, så är det. Så att, men vi tar den här poängen och är glada för den efter hårt arbete. Ett gott dagsverk och samtliga spelare. Så reser vi från med en poäng, och det tror jag kommer visa bevitt.